Gäller nollvisionen 56an Sala Västerås? Ja, det är frågan. För barn och vuxna som bor längs vägen är det förenat med livsfara att ta sig till eller från skolan, kompisarna eller av och på bussen. Tusentals fordon kör här varje dag och en stor del av dem är tunga. 28 olyckor skedde på den här vägen under 2017. I Romfartuna finns det visserligen en busskur på ena sidan vägen. Man behöver ju ändå korsa den när man kommer från stan. Skulle du vilja skicka ditt barn över E18 varje dag? Det måste bli säkrare för oskyddade trafikanter. Till exempel genom broar eller tunnlar. Bygger man broar åt älgar måste man kunna bygga broar åt barn. Det är bråttom. Att det saknas pengar är inget argument om nollvisionen ska gälla över 56an. Jag har jobbat med frågan förut. Nu tar vi omtag. Nu måste det till en förändring. Vad tycker du? Hur kan säkerheten på 56an blir bättre?